Men hanterar det här fint likväl? Ja, gud vet du, han är så populär så. Han tar emot folk där, vet du, och är så trevlig så att det är ingen. Men känner du ibland att det lever väldigt på dina premisser, eller för att han det hörs ju som han sträcker sig långt trots allt, han kommer hela vägen från Brasil, ändrar sitt liv, lever med dig. Jo, men han fick väl skylla sig själv ungefär. Alltså det men nej, alltså du förstår att egentligen är det nog mer på hans premisser som vi har det här äktenskapet. För att han är väldigt bestämd. Och det trodde jag ju inte från början. Men alltså, det, jag tycker det är jättebra att det är någon som bestämmer över mig. Ja, att du har inte någon så enorm frihetstrang. Nej, alltså huvudsaken är att jag får bestämma i mitt måleri, vet du. Då lämnar jag resten till honom, det här med möblemang och sånt där. Då sköter han liksom hur det ska se ut. Det är ju, vi närmar oss ju julen. Ja, är det då han som sköter allt det med julen eller lägger upp, eller är det? Jo, han har ju pyntat upp nu, vet du, så att det är ju som ett tivoli ungefär hemma. Så det är otroligt, alltså jag är ju mer sån här minimalist jag egentligen. Så men du nu blinkar det, vet du. Nej, men alltså det där får han ju sköta själv, om han tycker det är jätteroligt. du fortell mig. Jag måste snacka lite om bilderna dina, för att du är alltså för en som håller på lite med tegning och målning och sånt, så är du ju en slags mäster. Man alltså akvarell som är din huvudteknik är ju egentligen amatörernas verktyg eller teknik, på det sättet att du går, hvis man börjar på sånt kurs, så är det väldigt ofta akvarell man börjar med. Och så har du löftet upp till att bli något helt annat. Har du varit likadan hela tiden, eller jobbar du annorlunda idag än du gjorde en gång då du bytte? Ja, i stort sett så målar jag nog ungefär på samma spår, va? Men det är ju det att man får ju en annan syn på det liv och världen och allt, om man blir liksom klar i knoppen. Så att det är klart, alltså, det blir ju annorlunda. Man kan ju få mer reflektion, vet du, och eftertanken. Förr så satt jag ju bara upp i Lofoten och målade lågtryck. Men jag blev ju väldigt bra på det. Är du en person som har nära vänner i livet ditt? Det har jag väl inte direkt nu, för att jag tycker nästan att jag har gjort mig av med dem, förstår du. För att men jag har ju mycket bekanta och halvvänner, så det vill jag på säga. Men hur har du gjort av med dem? Varför det? Nej, men det är väl ungefär så med kärlek också, vet du, att det kan ju ta slut. Och det räknar ni ju inte med rätt vad det är, så kan det ju bli så att den växer åt olika håll och så. Så nu måste jag liksom försöka börja om på nytt. Men gör du då slut med en vän, eller bara försvinner du ut av livet? Nej, alltså, du vet, så mycket vänner har jag ju inte haft heller. Och nu tycker jag att det räcker också med att jag har Junior, för att det är så mycket liv med honom där i huset. Du har katt också? Katter har jag ju också, så det har ju alltid varit mina närmaste vänner egentligen. Och så mamma då förstås. Just det, mamma må vi inte glömma. Alltså, din mamma snackar du ofta med. Du har mycket kontakt med din mamma? Ja, det har jag. Vi pratar ju flera gånger om dagen och så där. Vi har alltid varit själsfränder. Men du, dessa katterna dina. Ja. Du försökte där på hund också, gjorde du inte? Så några bilder av dem med en hund? Ja, det var ju en bäckare. Sen så sålde jag den på Blocket. Tyvärr, så att jag klarar inte av att ha en hund, för den liksom bara var och såg på mig hela tiden, vet, och skulle ha någon sorts bekräftelse, och jag orkar inte med det, utan en katt går ju ut genom luckan och kommer in när den har lust. Okej. Det är lite skönare faktiskt. Du, vi ska visa ett litet klipp från en tv-serie som du har gjort apropå vänner, för det är en serie som kommer på SVT, som hvor du är på, idén är egentligen att du ska skaffa dig någon vänner då. Mm. Och du besöker många väldigt kända personer, bland annat Anni-Frid Lyngstad från ABBA.
Och jag tänkte vi kunde bara se på ett klipp härifrån. Visst är det okej? Okay? Ja, se på det här. Får jag tala om att jag har ont i ryggen i tv? Ja, gör det. Det är ett fruktansvärt ryggskott, förstår du. Men det var roligt att se katten. Det tar ju tid med vänskap också. Ni får inte ha för stora anspråk eller kanske förväntningar. Det brukar vara så med livet att det är svårt att beställa. Både kärlek och vänskap är ju svårt. Enklast och mest bekvämast, det vore ju att den bara stannar hemma. Men hur roligt är det i längden? Ett socialt experiment. Hallå! Hej! Välkomna! Ja, tack så mycket. Åh, kul att se er här. Ja. Äntligen! Mm. Ja, vad spännande. Ja. Hvordan var dette for deg? Du var sjuk? Ja, altså, ondt i ryggen trodde jeg at jeg hadde, vet du. Eller ja, det hadde jeg jo, men altså, jeg hadde jo sånn en njurbäckeninflammasjon. Så at jeg var jo så fruktansvært sjuk og feber, vet du. Så jeg minns jo knapt at jeg har møtt Frida der. Vi ser veldig frem til å se det på TV. Det blir... Ja, takk. Ja. Du, siste fråge før vi får inn noen andre gjester. Vil du i dag, som... Det har gått mye tid, og du lever i et fast forhold, og du lever et langt liv i Värmland, får man vel si tross alt. Mm. Vil du karakterisere deg som en lykkelig mann? Ja, det kan jeg vel si at, du vet, enda så lykke er jo en ferskvare enda, at den kommer og den går, og jeg hoppas jo liksom at jeg tar en dag i taget, så hoppas jeg på morgondagen også at det blir bra. Takk, Lars-Erik. Ta godt imot, mine damer og herrer, Lars-Erik. Thank you.